Hallå, hallå! När ni ser den här videon så kommer det vara Alla hjärtans dag. Så att jag tycker det passar väldigt bra att göra någonting som är rosa. Och då tänker jag så här, rödbetor. Och sen hade jag liksom en påse rödbetor ute på balkongen som jag köpte för att jag hade tänkt att jag skulle josa massa rödbetor. Men det blir ju inte av liksom. Så att, ja, men varför inte göra en rödbetskaka? Och så hade jag lite så här halvtaskiga bananer också. Istället för att slänga dem eller istället för att liksom, jag vet inte riktigt vad jag ska göra med dem. Jag kommer inte äta dem. Så att jag gör en kaka helt enkelt. Så att det får bli en rödbetskaka. Så att det jag tänkte göra det är att jag mosar de här först. Och då mosar jag dem med lite citronsaft också. Och inte så lite, för jag kommer faktiskt ta en hel citron. För det är väldigt gott till det här, kan jag tänka mig. Och jag tänkte även ta skalet på citronen också. Men eftersom jag inte orkar skala citronen så har jag så här eterisk olja som jag tänkte droppa i då, så att det blir lite eterisk citronolja i det här istället. Men har man inte det så tar man bara skalet på citronen. Så, då har jag pressat i en hel citron här. Och jag pausade faktiskt videon lite emellan. För alltså, det var så söligt om henne. Så jag var tvungen att gå och tvätta henne. Och sen så var det så mycket kärna i citronen som jag var tvungen att pilla bort. Och ni vet, ja. Men nu har jag en hel pressad citron i här. Och en banan. Så att det jag gör då, det är att jag tar en gaffel. Och mosar detta. Nu kan man göra det här i en matbeda eller mixer också. Men jag tänkte att det kunde vara lite kul att göra det för hand. Det är lite skärmigt ändå. Ju mognare banan man har, desto sötare kommer kakan att bli. Och desto lättare kommer det att vara att mosa den också. Så att nu har jag i lite eterisk olja här också. Plupp, plupp, plupp. Och du kan ju också ha citronskal om du vill. Sen så har jag i rivna morötter. Och jag har valt att finriva mina, säger jag morötter, jag menar ju rödbetor såklart. Rödbetor. Lite blötlagda chiafrön. Som har fastnat i glaset verkar det som. Hallå eller? Hallå, jag får inte en sked tror jag. Får inte ut de här. Och jag kanske behöver min vänstra hand också. Vi får se här. Jag ställer ifrån mig telefonen lite. Chiaslemmet är i smeten och ett finare ord för chiaslem är äggersättning. Sen tänkte jag blanda runt det här lite så att det blir fint jämnt fördelat här. Just det, om du är en sötmaja så har du i lite steviadroppar. Eller så har du i lite honung eller jakonsirap eller någonting annat om du vill ha lite sötare. Men det behöver man inte. Och nu var det ju då dags för att ta i de torra ingredienserna. Och då har vi kokosmjöl. Vi har kokosflingor. Vi har lite vaniljpulver också. Det är en kostnadsfråga hur mycket man ska ta. Och sen har vi bikarbonat också. Blanda runt det. Och nu så ska det snart in i ugnen. Men den måste ju in i en form först. Så jag tar lite papper i min hand där. Och så tar jag lite kokosolja i min andra hand. Och så drar jag kokosoljan på pappret så här snyggt. Och sen så smörjer jag formen helt enkelt. Och nästa steg är då att den ska i den. Då ska den in i ugnen. Så. Sådär, då var den klar och nu ska du låta den svalna helt. Oj, vad det var immigt och mörkt här. Yes, yes, då kör vi lite topping. Och jag tänkte använda mig av kokosgrädde. Och jag har fermenterat den här med lite probiform så att den liksom blir som en yoghurt. Men det kan man ju hoppa över också, men det blir nyttigare om du gör det. Men i alla fall, det funkar med vanlig kokosgrädde. Och jag häller i lite rödbetsjuice i den här för att få den här härliga färgen. Och har man inte rödbetsjuice eller om man inte orkar josa rödbetor eller så, så går det bra med typ rödbetspulver. Det finns att köpa, eller lingonpulver, trambärspulver, pitayapulver. Det finns massa olika rosa pulver där ute att köpa. Men man kan också ta lite frysta hallon och mosa ner. Eller om man vill ha den vit så går det helt bra det också självklart. Så bara rör runt det här. Kolla så fint. Du behöver inte röra runt i helt och hållet för det är ju väldigt vackert så här. Så att nu ska vi bara lägga över det här på. Så här läckert blev resultatet. Jag tycker det är snyggt att vid sidan att man ser igenom kakan lite men att det är tjockare ovanpå. Och för en lite lyxigare känsla så sängde jag även på lite chokladpraliner där också. Nu är jag redo. Den här och lite grön juice blir min frukost idag. Vad tycker du om videon? Kommentera där nere. Och glöm inte heller prenumerera på min kanal så hörs vi till nästa gång. Ha det så bra. Hejdå!